på öronen och inte i öronen. Jag tänkte det också, att det är ändå jag har lite, på öronen. Alltså, Kent är ju inte omskyra, men den liksom gränslandet där liksom. Ja, precis, det var ju den här riktiga Kent-fansen. Ja, det är inte den här tävlingen. Och this was the song I wanted to say. Ja, för jag tror att det är också en viss att play. Nej. Ja, Peter. Yeah, I thought that one was a good one to play because it is a Swedish film. I got one introduced to that Swedish guy when I lived in Edinburgh. Yeah. Yeah, many years ago. And that was the 80s, so, well, that band was from the 80s. They're back on the radio again. It's a GoPro. It's one of the cassette bands that, till slut, blev slit någon trasslade in sig. Jag fick hålla på med nyårsband och vira om. Ja, nu är det. Att när vi var mindre, då var det såna stora manliga, såna stora. Ja, jag hade en sån här grammofon som var sån här resegrammofon som man, locket var högt. Nej. Man kan liksom slänga den här. Ja, det var det för tjej. Nej, det var den tidens boombox. Ja, precis. Det är jättemånga låtar. Didn't have one of those. I went from record player to Augment. Vad har jag missat? Vi sålde ju våra LP-skivor nu det sista året och flyttade. Jag hade kvar också länge, för du var ju kvar lite minutspelare. Så pass länge. So much in the UK that was Clifford. Jag var väldigt in love med Rod Stewart. Ja, precis. Just det. Ja, jag lyssnade igen på honom när jag stod i köket. Och sen fick jag, och sen när jag var på konsert med honom. Alltså, vet jag bara grät och grät. Ja, just det. Och sen gick jag över. I grew up with Pink Floyd. I was in my teens, Pink Floyd, Metallica, Black Sabbath, sort of dance music. Yeah, I think it's like six or five to
10 different, yeah, 5 to 10 songs that I played over and over again. Yeah. But then I also listen to, I can listen to the Australian radio or the British radio when I'm working as well. Because I've got the app on my phone. Oh, you're doing just break away from the Swedish radio. Sitter och grilla korv, eller? He said, there's so much talking. If you can't say it, no, my friend. I like the Australian radio, it's a bit more fun. They have a laugh and a joke with each other. It's a bit more... I have all my fingers, but I've got jump. That was a light one. Flyg, flyg, bara om det är det vackert väder. Så gjorde jag ju förr. Och flög han då så blir det vackert väder. Det kan vara en fästing. Aj fan. Kamouflerad fästing. Ja, det där. Han är för liten, han är lite mer avlång menar du? Ja. Det var typ som en fluga. Han kanske tycker om det. Nu flög han. Ja, det gjorde han. Jag har inte varit med dig. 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 Jag har inte varit inte för kallt, inte för mycket, inte för mycket. Perfekt. Och inte för blåsigt. Men du låg bilen på. Ja. Mm. Jag vet inte. Jag har bilen på. Ja. Så låg på. Alla förra veckan då skulle det bli ett ängligt flera år. Så nu sticker från alla ändå. Trevar vi alla igen eller? Vi är med dem på lördag. Vi får väl vila på söndag. Just det. Och så jobbar du sen så. Så jobbar du sen. Jämn har jag. Eller resten är ojämnt. Vad håller vi på med? Det är sista veckan. Är lugna på det. Det är sista veckan. Jo, vi väntar lite grann på... Det.
Kommer rita här lite röd. Målar du på din hand? Ja. Jävla slarver. Fan, de är påvandrade hela tiden. Det är liksom... Snabbt om att de är trötta. Ja, det kommer de säkert då. Jo. Ja. Ja. Men. Tackling. Ja. Ja, det var roligt. Ja. Men när vi åt då, det var det. Ja, ja, ja. Jaha. För då får vi dras med i. Då har det sen fram i höst. Ja. Jag tror att det blir ju din gång där det är några jul då. Och vi har varit utanför var vi igår då. Ja. Men inte... Nej, men jag har ändå sett en live. Ja. Det är bättre än foton. Ja, ja, ja. Är det hyres eller en bostad? Hyres. Vad kostar det? 8 och något. Nej! Fan vad råttor. Vad är det som En trea. Mm. Men 80 är ganska lagom för en trea. Mm. För sen börjar ju rummen bli så stora. Ja, alltså det är ju nästan onödiga kvadrat att betala för. Ja. Mm. Mm. Jag tycker 80. Mm. Mm. Ungefär. Jag känner att det är så den är. Jag hade ju 87 kvadrat trea när jag och Niklas träffades. Och den var ju... Alltså, det kanske inte kändes så stor när vi var alla samlade, men för att vara en trea så var den väldigt stor. Ja, och det var lite onödiga... Ja, onödiga.